Hej, som folkens, välkommen till en ny video på min kanal. Idag har jag bara tänkt med lite info. Ja, men det blir lite av vlogging framöver. Det kan hända jag filmer lite av att jag ska på skjuter lite på, då kan det hända jag visar att jag skjuter och sånt. För jag har tänkt att vlogga framöver. Så det blir ganska mycket vlogging. Var ska vi flytta denna då? Okej, det var inget där. Så det var bara allt information jag skulle ge idag. Det var det eneste. Så ja, ha det bra folkens. Ses en annan gång.